Jag tänkte göra en video där jag visar alla mina favoritsaker. Och ja, då gör jag det. Jag börjar med den här. Det är vad heter det? Det är läppbalsam. Från Videoklippet, kostar ungefär typ 14 kronor. Sen nej, inte den. Sen den här. Det är en parfym som doftar mango. Och jag vet inte hur mycket det kostar för någon har köpt den till mig. Sen har jag mina solbrillor. De ser ut så här. Ja, och de kostar 39 kronor. Ja, och sen har jag den här mascaran. Hypoallergic mascara. Ja, alltså det är om man har typ allergi mot smink och sånt. Då kan man ta den här. Det har jag inte för jag fick den här. Snutt, vanlig pensel eller borste eller vad det heter. Jag borste. Och sen har jag den här mascaran från Maybelline New York. Black Drama. Och den har en böjpensel. Och den här är faktiskt ganska mycket klumpar. Så inget att rekommendera. Just alla tycker att det är jättebra. Men inget att rekommendera faktiskt. Ses den här. Jag tror det är läppglans. Ja. Gloss Sweet Berry. Snyggt. Köpte den på Kapal. Och den typ den glänser och doftar godis. Smakar också godis. Ja. Det är min favorit. Så är den här. Det är egentligen en puder, men alltså pudret tog slut så jag har sparat det. Ja, i alla fall. Och det är ett litet hjärta där. Ja, jag satte den bara där. Jag vet inte varför. Men ja, och sen har jag mitt själv. Den här har jag redan visat i en video. Så ser det ut typ det ljusguld. Så säga. Så ser det ut väldigt fint. Och så är det så här papperskris. Jag tycker inte om sådana själv. Ja, och så är det så. Och sen har jag då lite mer grejer här nere. Du har till exempel Lumés kräm. Den har C-vitamin C. Det ser ut sådär jag säger. Det är gult. Och sen har jag Garniers fruktstyle. Den har man till håret. Powerply. Och den är helt vit inuti. Och den luktar så gott. Alltså den luktar typ bär och frukt. Ja, fruktstyle. Ja. Så. Oj, förlåt att det hackar nu. Ja. Och så har jag min hårborste. Jag tycker om den. Okej, jag har bara en borste. Men, ja. Och sen har jag den här. Den här är inte min favorit, men jag vill visa den här.
Så där. Den har man under ögonen. Och eftersom att den är så stor så ska den ta så stor yta som möjligt. Och sen har jag den här. Alltså den typ så här. Ja, det är vatten i den. Det är typ frukt. Ja, så var det så mycket mer. Tack för videon, hejdå!